mer spännande. Nej, jag håller inte med. Nej. Vad går det här till? Mamma, jag hörde inte sagt. Det var... Först du sträcka fram handen då, Abbe. Han byter inte alls, han bara släcker med tummen. Bara nota på det lite sådana sen. Hon är gammal. Ja, men han är liten. Det är en flicka. Oh, my God.
Som var så roligt. Nej, jag
morgonen när man tar kallt. Vad det ser ut som det läcker. Du väntar lite så provar jag. Vi kan ta en hel flacka. Var inte så sugen. Men har inte så mycket till frukost. Ja. Den borde mata jättekottan. Är den här? Fan, jag har sugit i skärpan. Hej. Det var ju inte bra. Det är ju inte bra. Jag ska kolla där. Jag tror att de vill ha. Ja, men då ska de få den.